Nej, men hej på er, vad trevligt att ni är här. Häng kvar ett tag, ska jag bara stoppa in grejerna. Jag har varit ute och åkt Tesla här, så att stoppa in det i garaget, kommer jag tillbaka. Ska vi snacka lite. Jaha, vad säger man? Det var ju inte svårt att leva upp folk på senaste klippet. Men vi pratar mer om det lite senare, lite längre fram i det här klippet. Pratar vi mer om det. Anledningen till att jag gör den här filmen nu, det är två anledningar. Den främsta anledningen är att jag vill hälsa alla nya prenumeranter välkomna som jag inte har hunnit med att hälsa välkomna än. Jag har varit ganska dålig på det här med välkomstvideos och grejer. Jag har tänkt på det också, att jag kanske skulle göra en presentationsvideo av mig till exempel, så att förklara om vad jag är för filur och vad jag, ja, lite mer om mig. Det har inte varit så mycket om vad jag håller på med egentligen, eller vem jag är och lite sådär. Men det kanske vi gör lite längre fram. Men i alla fall så vill jag hälsa alla välkomna, och oavsett vad du åker för bil eller liknande, allihopa välkomna på den här kanalen, precis allihopa. Det var som sagt, det small på lite nu vid senaste klippet. Jag hade ju räknat med att göra en video nu med 3000 prenumeranter, kanske om någon vecka eller två längre fram eller något sånt. Så det har varit lite tidigare nu, så det planerade klippet som skulle ha kommit nu får vänta. Det är inte mer med det. Men som sagt, det är jättekul. Välkomna precis alla. Ja, superkul. Och nu när det börjar bli några stycken på kanalen här, så då har jag lite halvdålig pejl på vad alla egentligen vill se. För jag har, det jag postar på den här kanalen, det är sånt jag gör i vardagen. Det hade jag gjort oavsett om jag filmar eller inte. Och massor med grejer som jag gör, jag kommer inte med på film, för att jag tycker att det blir kanske lite enformigt att bara filma en grej hela tiden. Som exempel att om jag bygger i en vecka, jag skulle kunna göra en byggfilm varje dag och ha liksom 5, 7, 8, 10 byggfilmer färdiga. Men jag har valt att bara filma lite små sekvenser lite sådär, just för att det inte ska bli så enformigt. För många YouTube-kanaler har ju där väldigt, de satsar ju liksom på ett ämne och kör på det. Det skulle jag också kunna göra, men jag tycker det blir lite tråkigt. Jag vill ha lite variation. Så ni får gärna kommentera vad ni helst ser på kanalen, så kan man ju liksom styra klipperna lite efter det. Är det så att allihopa gärna ser mer av skruvandet som exempel, ja, då skruvar vi mer bara, för att det är massor med gånger jag står och skruvar utan att filma, för jag tycker det är onödigt. Och lika som med bygg, det är samma där. Vill allihopa se mer bygg, så ja, då gör vi mer bygg. Vad som helst. Den här kanalen, när den startades, var ju tanken var ju att det här skulle vara en liten, liksom, liten bild av vad vi gör här ute. Bygger och odlar och lite självhushållning, självförsörjning och lite sådär. Men det har inte blivit. Det har blivit mycket skruva och grejer. Och det gör ju ingenting. Det tycker jag är superkul att skruva. Så det gör absolut ingenting. Men det finns massor med grejer som inte ens har visats på kanalen. Som hör till det vi gör i vardagen. Men jag vet inte hur vi ska göra. Kommentera vad ni helst ser. Och det är bra för mig också. Då har jag lite koll på intresset hos följarna. Vad det är man gillar mest och sådär. Men, så är det i alla fall. Då vill hälsa alla välkomna. Då kan vi gå in på anledning nummer två till det här klippet. Det är ju mitt senaste klipp om Tesla. Ja, vad ska man börja där då? Majoriteten av folket som varit upprörda måste jag be så hemskt mycket om ursäkt till. För att jag hatar inte Tesla. Det märks att majoriteten tittade inte på hela klippet, utan man gjorde sin egna bild av det hela. Det skadar ju inte heller om man har lite glimt i ögat när man tittar på det där. Problemen som jag har med bilen, de problemen är de jag tog upp där som exempel. Jag har några till problem, och det var flera stycken som kommenterade i kommentarsfältet som hade precis samma problem som mig, plus några till och lite liknande. Och det är en stor variation med en del har inga problem alls, en del har jättemycket problem. Det varierar. Jag har de här problemen med bilen, och de är sämre än de tidigare bilarna jag har haft som jag har jämfört med. Vi har de bilarna som jag har som referens där. Det är ju till exempel, vi har en Nissan Titan, den står här ute på parkeringen. 2016 års modell, inte i närheten av lika svår att ta sig in i. Dörrlisten har visst, den har ju frysit fast någon gång, men du har ett handtag att kunna dra i utan att behöva göra något speciellt. Inga konstigheter. Vi har en Volvo V60 plug-in hybrid som jag hade för ett litet tag sedan. 2000,
vad är det, 14 års modell tror jag. Jag tror det var en 14. Jag tycker att den är jämförbar just för att det är ändå en Tesla som jag har. Den började tillverkas, jag tror den togs fram 2016 och började säljas 2017. Men här i Sverige kom den kanske 2018-19 kanske, jag vet inte. Men bilen är, alltså modellen är 2017 kan man säga, är ju vad den ska vara. Likaså där så nämner jag i klippet att modellen är, nu hoppar jag lite här, men modellen är ju den jag har i första modellen. Det nämner jag i klippet att det finns efterträdare och den senaste modellen. Och man har gjort förbättringar på alla punkter hela vägen. Jag vet dock inte hur det är på den absolut senaste. Men man har gjort förbättringar så att problemen är mindre. Ju nyare bil du har, ju mindre problem har du med det. Men problemen finns där. Men åter i alla fall, så V60 där, jämföra med den plug-in hybriden, den hade inte ett endaste problem med överhuvudtaget, någon gång. På de här punkterna. Och sen har vi en Audi A3, hade jag också, en 16 kan det vara där, 17, 16, nej jag kommer inte ihåg årsmodellen. Men den hade jag också då, och sen har vi några till. Vi har en Audi A6 och en Passat och liknande. Men i alla fall det är de jag har jämfört med. De modellerna som jag tagit upp, Kia Sportage har vi också. Där har vi en stor här också. Ingen av dem har lika mycket problem. Den som är närmast med de här antalen problemen, ja det är Kia Sportage ändå. Men så, det är det jag har jämfört med. Och sen, som man ser där då, så är det ju att det jag tycker med bilen, jo, man kan ju skippa det här med karmel, alltså sätta en jävla ram runt rutan så är mycket av problemen lösta, och kasta dit ett par handtag man kan hålla i och rycka lite så är problemen lösta. För jag har ju också det här problemet, en del skriver där, vad använder du inte appen för? Ja, jo, appen går ibland, men det är två faktorer. Dels så, appen, om jag tar upp den och trycker på knappen för att öppna dörren, så sitter rutan fast på listen på bilen. Då går inte dörren upp i alla fall, trots att jag använder appen. Och nummer två, så är appen, det är liksom, ja, du ska ju kunna använda bilen med vanliga nyckeln bara. Du ska ju inte behöva ha en app. Men självklart använder 99% av alla som har en Tesla använder ju appen, absolut. Men du ska ju kunna använda en bil utan appen, tycker jag. Därför var det lätt att ta upp det, för jag tycker det är lite tillbehör. Sen kommer appen, den kommer ju i en annan video sen, för att den är ju inte dålig i sig. Sen skulle man kunna dela upp appen i massor med delar, vilka som är bra och dåliga. Men helheten på appen är ju en väldigt bra grej med den här bilen. Så att det kommer vi göra en annan film om längre fram. Ja, men nog om det i alla fall. Som sagt, majoriteten av de som varit upprörda, det är ju sådana som inte har kollat klart på hela klippet. De tror att jag hatar Tesla, och det gör jag inte. Jag gillar bilar. Jag har ett helt gäng bilar med bilar, och jag har haft många bilar. Jag tycker det är kul med allt som har hjul, kan man väl säga. Det tycker jag är kul. Och jag är absolut ingen, jag jämför inte elbilen med förbränningsbilen. Det är inte det jag gör, utan jag jämför bilen överlag. För att jag skiter i om det är en elbil eller en förbränningsmotor. Jag tycker förbränningsmotorerna är betydligt roligare att åka i, absolut. Bilar med det är en helt annan känsla. Jag tycker det är en ganska charmlös bilen i sig, Teslan just. Men jag är väldigt neutral till det. Jag har inte köpt elbil för att jag tror att jag ska rädda världen. Möjligtvis att jag skulle ha det som kompensation då för Titanen som vi har. Den drar ju 4 liter diesel. Det är en Cummins V8 diesel i den. Sen drar ju 4 liter diesel per mil om man gasar på. Då kanske jag kompenserar den då med att minska utsläppen i totalen. Men jag åker en kanske 5-6 000 mil om året. Jag vet inte exakt, men där omkring. Och det blir, det, av den anledningen byter jag ofta bil också. Just för att det blir... milna tickar på bilarna, det gör ju det. Så då byter jag bil ganska ofta istället, tack vare det. Sen stannar ju de här bilarna som man tycker har lite extra de bilar man är lite extra förtjust i, de kanske stannar kvar och lite sådär och blir kvar i någon loge eller någon garage eller något sånt. Man gömmer undan dem någonstans. Sen, så är det ju med det. Men i alla fall, i det stora hela så är ju Teslan en fantastisk bil, och det kommer ju en film om det senare. Det är, jag vet inte vad man ska säga, alltså det är, ja, det kommer mer om det. Jag ska inte prata för mycket om Teslan här nu, för att det kommer mer om det i nästa klipp, vad som är bra med den.
vad som är så fantastiskt bra med den. Så att det blir väl lite plåster på sårna till de som tog illa vid sig där i förra filmen. Sen är det ju som, ja, sen är det ju bra om man kanske har glimten i ögat lite grann när man tittar på klipperna. Om man läser kommentarerna där, jag ligger lång, jag har inte hunnit med att läsa allihopa, men jag kommer att läsa alla kommentarer och jag ska försöka svara på så många jag kan. Jag ligger långt efter på, jag tror jag bara har det, vad är det, 500 kommentarer eller något sånt. Jag har, vad har jag läst? Jag kanske har läst och svarat på ett hundratal totalt kanske. Jag vet inte. Jag har inte hunnit med, men jag ska bli bättre på och jag ska försöka. Jag ska läsa allihopa. Sen om jag hinner svara på alla, det är en annan sak. Men jag ska läsa allihopa. Och där ser man också då att väldigt många som har en likadan bil som mig, 2019 års modell som exempel. Det är flera stycken som har det här problemet. Och även på den nya modellen nyare, 2021 som man gjorde om den och förbättra vissa grejer på den här, på bilen, just när det kommer till de här punkterna. Som också har problemet. Och mycket hänger på vart man bor, luftfuktighet. Många reagerar på det att ja, men det är inga problem. Jag har ju 30 minus konstant och säger, ja, men då har du inte så mycket fukt heller som gör att det börjar frysa. Det blir en helt annan grej. De största problemen jag har med bilen, det är ju när det har varit liksom töat lite grann, fryst, töat, höll på lite så. Sen likadant om det, om man saltar vägarna eller liknande, det, sånt påverkar ju också. Det är väldigt många faktorer som spelar in. Bor man inne i stan så har du inte samma problem som mig, kan jag tänka mig, som bor långt ut på landet. Det skiljer sig en hel del sådär. Ja. Nej, men det är som sagt, väldigt många hade samma problem som mig och väldigt många hade inga problem alls. Så att det här är ju väldigt, det styrs nog mycket av vart man bor och vad man, ja, vilken utgåva på bil man har. Som modellen efter min har ju mycket bättre handtag som exempel, en annan list till bagageluckan och lite annat. Den nya modellen, absolut senaste modellen, den har ju helt andra lykter, så det tror jag lyktproblemen kommer att minskas ganska rejält. Så jag tror det är mycket som spelar in. Senast idag här nu när jag backade ut, nu när jag var ute med Teslan här precis, så då rök en stänklapp till som exempel. Så det är ju, problemet har jag, det, så är det. Och det var ju för att jag inte hade varit ute och sparkat den alls nu ordentligt. Den satt kvar i en iskoka i ena stänkskyddet. Ja, vi har också där, det var en del som kommenterade där också att man skulle ha bilen i varmgarage som exempel. Jag ska inte säga att jag tycker det är löjligt, men jag tycker att det är värdelöst om du inte ska kunna ha din bruksbil utomhus. För mig så är det där en helt vanlig bruksbil, en pendlarbil. Den ska kunna stå utomhus, och klarar den inte av att stå utomhus, då en sån bil skulle inte jag vara intresserad av att köpa. Och det finns inte tillräckligt många varmgarage här i landet så alla skulle kunna åka och kunna förvara sin Tesla under tak eller inne i ett varmgarage. Det funkar inte. Det går inte. I sådana fall är det en bil som bara är till för ja, en viss del av befolkningen. Och som jag tolkar det så är man väl ute efter att ge alla en elbil i framtiden så att det inte ska finnas några förbränningsmotorer på vägarna. Och då kommer det inte funka om alla behöver ha varmgarage till det. Nej, så att jag tycker att bilen ska klara av att stå utomhus. Och gör den inte det, då är det en skitbil. Så kan man säga. Men nog om det. Nu kanske jag har gjort lite fler, lite upprörda igen här. Och det är inte meningen, då får jag be om ursäkt. Det här är min syn på det hela. Vad jag tycker om en bil och liknande. Och vad jag har jämfört med och sådär. Jag tycker att oavsett om det är elbil eller förbränningsmotor eller vad som helst. Bilen som du använder till att åka till och från jobbet, den ska du kunna parkera utomhus. Den ska du kunna ha. Den ska klara av det. Så enkelt är det. Och de här konstruktionerna som finns, ja, som sommarbil, en suverän bil, då har du inga problem med det här. Sommaren då har du knappt något problem alls med bilen. Det är vintern som är den svaga punkten. Och klarar ni inte av att stå utomhus på en vinter, ja, då är det ju en ren sommarbil. Vad ska du göra på vintern då? Då ska du köpa en bil med förbränningsmotor på vintern och åka med och åka elbil på sommaren. Ja, det funkar ju inte där heller. Det man kunde ha gjort är att sätta en liten ram på rutorna och stoppa dit ett par vanliga handtag eller gjort en bättre konstruktion. Jag tror att till exempel Model S har ju inte alls de här problemen som jag har. Om man skulle tagit lite av det och använt den konstruktionen om man prompt måste ha infälla handtag som exempel, då hade problemen, mycket av problemen varit borta. Vi avrundar väl här, för nu har jag babblat på här, så det blir väl ett bra klipp i alla fall. Ha det bra allihop, tack för att ni tittade. Hej på er!